Hej. Jag hade en rätt shitty dag igår och haft en rätt shitty week. Inget allvarligt, det är mer du vet när ingenting går vägen. Man är extra klantig, man tappar bort saker. Man får en tråkigt mail, någon kommentar som gör lite ont. Jag vet inte, det behöver inte vara så allvarligt. Bara en onsdag som är liksom lite extra grå. Jag skrev om det på bloggen igår och fick så otroligt mycket fina ord och så mycket kärlek och värme. Och jag vill säga tack för det. Jag vill att ni ska veta att era ord betyder så otroligt mycket för mig. Det är en ynnest att få ha den här crowdet som jag har av härliga människor som fångar mig när de kanske huden är lite extra tunn. Och det är okej att ha tunn hud, tycker jag. Man är bräcklig, dåliga dagar, men man känner extra mycket sen när man är glad. Men jag vill passa på att säga tack, och om jag kan ge tillbaka och göra era shitiga onsdagar, torsdagar och fredagar lite bättre så vill jag kunna ge tillbaka. Och jag vill att ni ska veta det. Tack, ni är bäst och ni gör mig så jävla stark. Tack och hej då, och hoppas ni får en bra torsdag.